Klockan är 14.00 och det är dags för frågestund. Vid ett sammanträde med många närvarande uppmanas alla att bära munskydd. Den som talar i kammaren behöver inte bära munskydd. Munskyddet får inte läggas på bord, talarstol eller stol. Utan det ska läggas direkt i en papperskorg som är avsett för munskydd eller i en plastpåse som finns i varje bänk. När du är klar tar du på dig ett nytt munskydd som du finner vid olika platser i salen. Använd handdesinfektion både före och efter att du har talat. Munskydd som tillhandahålls av RDF ska bäras med den blå sidan utåt. Lämna inte använda munskydd vid din plats i kammaren och följ i övrigt de anvisningar som gäller för användning av munskydd. Vid frågestunden behöver statsråden inte bära munskydd eftersom de svarar på en rad frågor med korta mellanrum under en begränsad tid. Ledamöter som får ordet har rätt till en fråga på längst en minut med ett svar från statsrådet på längst en minut. En eventuell kompletterande fråga och svar får ta längst en halv minut. Ledamöterna ställer sina frågor från bänken de sitter i kammaren. Och statsråden svarar från talarstolen här framme. Därför måste alla frågeställare logga in med sina kort i bänken för att kunna få ordet. Kontrollera att era kort fungerar innan vi startar. Annars får ni komma fram och få ett nytt kort. När frågeställaren får ordet meddelar även vem som blir nästa frågeställare. Den ledamoten ska då göra sig redo. En fråga ska vara av övergripande allmänpolitiskt slag eller avse ett ämne som faller inom statsrådens ansvarsområde och rör dennes tjänstutövning. Idag så är det 25 ledamöter som har anmält att de vill ställa frågor. Och min ambition är att alla som föranmält sig ska få ställa sin fråga. Och under den senare delen av frågestunden kommer jag därför inte tillåta kompletterande frågor. Och jag ber alla deltagare att respektera talartiderna. Och därmed vill jag hälsa statsråden välkomna. Frågor besvaras av utbildningsminister Anna Ekström, Socialdemokraterna. Statsrådet Anna-Karin Zetterberg, Socialdemokraterna. Näringsminister Karl-Petter Thorwaldsson, Socialdemokraterna. Och statsrådet Lina Axelsson Kihlbom, Socialdemokraterna. Varmt välkomna. Utbildningsminister Anna Ekström, Socialdemokraterna, besvarar såväl allmänpolitiska frågor som frågor inom sitt eget ansvarsområde. Och då går först ordet till Lars Hjälmered, Moderaterna, och Jonas Andersson i Linghem, Sverigedemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag skulle vilja fråga skolministern hur det är möjligt att det har tagit 5 år från att riksdagen fattar sitt första beslut om att centralt rättade digitala nationella prov ska införas. Att vi nu står i en situation där varken regeringen eller Skolverket har en lösning på plats. Nationella prov är bra för elever, för skolor och ytterst för Sverige. Men proven funkar inte fullt ut bra i dagsläget. De rättas olika, resultatet kan inte jämföras. Kopplingen mellan nationella prov och betygssättningen är inte som den ska vara. Lösningen, det är en central rättning, att man får en likvärdighet, en möjlighet att jämföra både elever och skolor och mellan kommuner och ytterst hur det går för Sverige som helhet och kunna få ett underlag för politiska beslut. Så hur är det ens möjligt att det kunna ta 5 år och att de här proven fortfarande inte är på plats? Tack för ordet, fru talman. Tack. Statsrådet Lina Axelsson Kihlbom, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Jag är glad att frågan ställs. De är väldigt viktiga för oss att vi kan säkerställa. Att översätta en lärares bedömning genom ett digitalt verktyg är någonting som är både komplicerat och svårt. Och vi måste förstå att det är ingen enkel uppgift. En annan sak är ju att frigöra resurser för att skapa ett system som håller för tusentals elever. Det kommer ta sin tid. Och en annan sak, att centralt rättade prov, det kräver också att det finns lärare tillgängliga som har den kvaliteten att utföra den uppgiften. Men vi arbetar på det och jag ser gärna fram emot ett prov inom kort. Tack för det, Lars Hjälmered. Moderaterna, varsågod. Tack så mycket, fru talman. Faktum är att det är alltså 5 år sedan riksdagen första gången fattade beslut om att de här centralt rättade digitala proven skulle införas. Efter det så har ju billigt talat regeringen suttit på sina händer. Skolverket har stretat emot och någon lösning är ännu inte på plats, tyvärr.
Och jag vill fråga skolministern, kan hon här idag ge ett tydligt datum när de här centralt rättade av riksdagen önskade nationella proven kan vara på plats? Tack för ordet. Tack för det, statsrådet Lina Axelsson Kihlblom. Varsågod. Jag kan idag inte ge ett tydligt datum. Jag vet att man jobbar på det och man gör det bästa. Jag vill bara också upplysa om att vi har genomgått en pandemi som har ställt allting på ända. Vi har inte ens kunnat genomföra proven. Och idag har vi en väldigt luddig och svår läroplan som är svår att följa för både lärare och elever. Och därför genomför vi reformer på den. Och det kommer också hjälpa oss att digitalisera nationella prov så att vi faktiskt kan göra dem likvärdiga och faktiskt att de visar vad eleverna kan. Tack så mycket för det. Tack. Jonas Andersson i Ringhem, Sverigedemokraterna, och Lars Thomsson, Centerpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, jag har en fråga till utbildningsminister Anna Ekström. Efter en motion från Sverigedemokraterna så beslutade Linköpings kommunfullmäktige förra veckan att stoppa det kommunala stödet till studieförbundet Ibn Rushd. Och tidigare har stora kommuner som Göteborg, Eskilstuna med flera redan gjort det. Och nu har alltså landets femte största kommun gjort samma sak. Och varför allt fler kommuner, så som Linköping, väljer att göra det här beror på studieförbundets kopplingar till islamism och i synnerhet då till det muslimska brödraskapet. Och det jag undrar då är ju att hur det kommer sig att regeringen tillåter att det varje år går tiotals miljoner kronor via Folkbildningsrådet till Ibn Rushd trots allt detta. När kommer regeringen göra som allt fler kommuner och se till att statsbidrag för folkbildning inte hamnar i islamisters fickor? Tack för det, utbildningsminister Anna Ekström. Varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack för frågan. I Sverige så har vi en folkbildningsverksamhet som vi ska vara stolta över. Tack vare våra studieförbund så har vi studiecirklar och folkbildning i landets samtliga kommuner. De studieförbund som åtnjuter statligt eller allmänt stöd ska självklart verka i demokratins intresse och i demokratins syfte. Det ska finnas tydliga demokratikriterier. Och i Sverige så är det Folkbildningsrådet, en fristående organisation, som ser till att fördela de medel som går till studieförbunden. Jag har stor för avsikt att noga följa hur Folkbildningsrådet följer sitt arbete, men jag kommer också att i väldigt stor utsträckning respektera att folkbildningen ska vara fri och folkbildningen ska ha ett armlängds avstånd till politiken. Men att studieförbunden ska följa demokratins principer, därom ska ingen tvekan råda. Tack, fru talman. Tack så mycket. Jonas Andersson i Linghem, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, Socialdemokraterna har under två mandatperioder i regeringsställning inte genomfört reformer som stoppar alla dessa miljoner i statsbidrag till islamistkopplade organisationer som Ibn Rushd. Och det är ju på gång i proposition om nya demokrativillkor vid bidragsgivning till civilsamhället. Men den kommer att behandlas först efter valet. Och när regeringen inte har lyckats genomföra förslag och sätta ner foten mot bidrag till islamism under två hela mandatperioder, varför ska någon tro att ni kommer lyckas med det nu? Tack. Tack. Utbildningsminister Anna Ekström, varsågod. Ja, tack, fru talman. Det är riktigt att vi har haft på regeringens initiativ en utredning för att se över demokrativillkoren. Det speglar regeringens högt ställda ambitioner att studieförbund ska leva upp till de villkor som en demokratisk rättsstat kräver. Att det har tagit lite längre tid att få förslagen färdiga från den utredning som frågeställaren nämner, det beror bland annat på att det har kommit in synpunkter från Säpo som kan ge oss en ännu mer rättssäker och bättre tillämpning. Och det kommer vi naturligtvis att ta hänsyn till. Tack, fru talman. Tack så mycket för det. Då går ordet till Lars Thomsson, Centerpartiet, och Birger Lahti, Vänsterpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Min fråga går till landsbygdsministern rörande kostnadskrisen i jordbruket som är högst alarmerande. Dagens rapport som kom från Jordbruksverket instämmer i stort i LRFs bedömning att det här innebär att för åren 2021-2022 så tappar man inkomster i storleksordningen 2 miljarder, det vill säga 25% inkomstbortfall. Helt dramatiskt. Och de som drabbas främst är de unga, det är de nyinvesterade, det är de svagare jordbruksbygdarna och det är den djurproduktion som har långa ledtider att ställa om sig. Centerpartiet har drivit på att vi ska få en nödmiljard, men vi har också drivit på för att vi ska dubblera nedsättningar av dieselskatten till 4 kronor litern. Min fråga nu till landsbygdsministern är: vad vill regeringen göra? De signaler som kom idag på miljö- och jordbruksutskottet från statssekreteraren var synnerligen passiva. Tack. Tack så mycket, statsrådet Anna-Karin Zetterberg. Varsågod.
Tack så mycket, fru talman, och tack Lars Thomsson för frågan. Jordbruksverket presenterade ju sin sektorsanalys idag och den måste vi naturligtvis gå igenom. Jag har inte hunnit gjort det än djupt. Jag kan bara konstatera att 2020-2021 såg ungefär likadant ut på analysen. Däremot kunde man se kostnadsökningarna, precis som ledamoten säger, på hösten sticka iväg. Och att 2022 så ser det besvärligt ut, eller inte i alla branscher inom jordbruket, men i flera. Nu måste ju regeringen ta möjligheten, eller jag och departementet, att analysera den här rapporten och återkomma väldigt snart med en bedömning vad som ska göra. För vad en regering inte kan göra, det är att inte ha analysen klar. En regering kan ju inte bara sticka upp fingret i luften och säga att det krävs det här och det här. Utan nu har vi fått Jordbruksverkets sektorsanalys, så nu kan vi också göra bedömningen. Tack. Tack så mycket, Lars Thomsson, Centerpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Till det läget som inte Jordbruksverkets rapport tar hänsyn till, så finns det också ett väldigt osäkert omvärldsläge. Oavsett om det eskalerar eller inte, gör ju att den här kostnadskrisen med all säkerhet kommer att bli långvarig. Därför så är det väldigt stort behov av snabba åtgärder från regeringen. Det går liksom inte att ducka nu. Plus att det är behov av starka, långsiktiga åtgärder för att stärka konkurrenskraften om vi ska ha något jordbruk kvar. Tack så mycket, statsrådet Anna-Karin Zetterberg. Varsågod. Nej, men tack, fru talman, och tack Lars Thomsson. Vi precis som Centerpartiet, regeringen och Centerpartiet och hela Sveriges riksdag faktiskt, vill ju se en ökad livsmedelsproduktion. Det har vi gjort tillsammans i livsmedelsstrategin. Och som jag sa innan, nu har den analys vi har väntat på från Jordbruksverket kommit. Den kom idag. Och LRFs analys kom i fredags. Och med det så ska vi göra en bedömning. Men i dagsläget kan jag säga att jag utesluter inga åtgärder. Tack så mycket. Då går ordet till Birger Lahti, Vänsterpartiet. Och Christian Karlsson, Kristdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Min fråga går till näringsministern Thorvaldsson. Och det har inte undgått någon överhuvudtaget som följer nyheter, som har energirelaterade frågor eller frågor överhuvudtaget om bränslepriser och el, hur de drabbar oss i Sverige. Det finns givetvis branscher som drabbas olika hårt beroende på hur avtal och bortsättningar eller uppdrag är utformade. Men allt kommer så småningom att drabba oss konsumenter, eller i värsta fall så tappar vi dessa företag som ersätts med utländska alternativ, och det är väl inte bra för oss av massor av anledningar. Och det kan handla om transportföretag, åkerier, skogsföretag, bönder, ja, alla som saknar alternativ till fordon som måste använda diesel till exempel. Företag som drabbas oproportionerligt och rent av riskerar att slås ut av de höga dieselpriserna. Vad kan eller ska regeringen göra för att dämpa konsekvenserna för dessa företag? Tack, fru talman. Tack så mycket för det, näringsminister Karl-Petter Thorwaldsson. Varsågod. Tack, fru talman, och tack för frågan, Birger. Jag tycker du fångar en väldigt svår fråga för det svenska näringslivet just nu. Och det är att det har blivit så stor fluktuation i prissättning, gäller inte bara dieselpriser utan gäller ju också insatsprodukter för företag och andra råmaterial. Det här ställer ju till med stora problem, och många företag är beroende av förutsägbarhet, och inget av de företag som nu har stora problem sa ju till regeringen för ett år sedan när priserna var väldigt låga att nu är det dags att höja kostnaden, utan det blir ju överslaget över tid ungefär lika. Men det är ett verkligt problem för många bolag idag att priserna har gått upp så mycket. Inflationen börjar ta fart. Vi har sett i många andra ekonomier att inflationen visar tendens att stiga väldigt snabbt. Regeringen följer det här väldigt noga, och både för företag och för enskilda individer så är det naturligtvis väldigt besvärande med de priser vi ser idag. Tack för det, Birger Lahti, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman, och tack statsrådet för svaret. Jag saknade dock konsekvenser eller någonting som regeringen tänker göra för de här. För att det var låga priser i fjol med hjälp av pandemin, det hjälper föga, för de var en kort tid som de var låga. Det hjälper föga för de företag som inte kan ta det här på priset nästa morgon när de kör sina uppdrag eller det de lever på, helt enkelt. Så jag saknar fortfarande svaret. Vad kommer regeringen att göra för att dämpa konsekvenserna? För annars har vi utländska företag som tar de jobben. Tack. Tack så mycket, näringsminister Karl-Petter Thorwaldsson. Varsågod.
Tack för talman. Ja, det är ju väldigt svårt för regeringen att parera prissättning på en marknad månad för månad. Det måste ju vara mer uthålligt än så. Och jag har inte hört någon som har lagt förslag att företag ska få särskilda lättnader i energiskatter eller bränsleskatter. Men vi följer frågan noga och det är helt riktigt att det är en ihållande tendens, så kan det finnas stora risker för företag i Sverige, både för jobb och utvecklingsmöjligheter i framtiden. Det är oroande, ja. Tack så mycket. Då går det ordet till Christian Karlsson, Kristdemokraterna, och Jakob Olofsgård, Liberalerna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Under Socialdemokraternas tid vid makten så har otryggheten i skolan ökat. Varannan lärare i årskurs 1-6 uppger att man har utsatts för våld, och var femte elev i årskurs 9 känner sig inte trygg i skolan. Vi behöver därför ta kommando och återupprätta ordning och trygghet i skolan. Och Socialdemokraterna har haft 7 år på sig. Man har misslyckats totalt. Väldigt många barn och familjer har blivit svikna. Så min fråga lyder: vilka konkreta åtgärder tänker skolminister Lina Axelsson Kihlblom föreslå för att skapa ordning och trygghet i skolan så att barnen behandlas med respekt? Tack så mycket, statsrådet Lina Axelsson Kihlblom, varsågod. Tack, fru talman. Christian Karlsson och jag delar oron för Sveriges elever och lärare. Vi lägger fram en plan där vi ger både lärare och rektorer ökad befogenhet. Och det gläder mig att fler i riksdagen kommer rösta på den. Det är ju prioriterat. Vi har också tillskjutit många miljarder, för att det lärare behöver är faktiskt kollegor. Vi kommer också jobba med flera insatser som har med de här sakerna att göra. Bland annat så i den här planen så finns det åtgärder för systematisk uppföljning både på nationell och lokal nivå, för att vi ska upptäcka och kunna åtgärda på en gång. Men till sist handlar det om befogenheter och rättigheter att ingripa och fatta vid eller åtgärder, som till exempel att omplacera elever som stör andra. Tack, fru talman. Tack så mycket, Christian Karlsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Det behövs fler vuxna i skolan. Det behövs mer stödåtgärder. Och vi behöver stärka både lärarnas ledarskap och föräldraansvaret. Men det är också så att de elever som inte behandlar andra med respekt, utan som hotar och kränker och använder våld, ja, de behöver också kunna omplaceras för längre tid än idag. Men i den plan som regeringen nu har ute på remiss, där finns inte förslaget om att man ska kunna ändra gränsen på 4 veckor. Är det också skolministerns uppfattning? Tack så mycket. Tack för det. Statsrådet Lina Axelsson Kihlblom, varsågod. Tack, fru talman. I det här förslaget så finns en förlängning av möjligheten att omplacera elever och vidta åtgärder. Vi har även en plan som handlar om resursskolor. Vi kan inte bara avskilja elever, men vi måste ge dem verkliga möjligheter faktiskt att lyckas i skolan. Så den här planen, det ger både befogenhet och behörighet att vidta åtgärder både för lärare och rektorer, och faktiskt se till att de här eleverna får en skolgång så att de kan hitta sig till rätta i samhället och skaffa sitt jobb. Så. Tack så mycket för det. Då går det till Jakob Olofsgård, Liberalerna, och Janine Alm Ericsson, Miljöpartiet. Gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Min fråga går till landsbygdsministern Söderberg. Bönderna. Vi i Sverige står inför stora utmaningar. Vi har en energikris. Reallönerna faller. Alla är ju drabbade. Och regeringen går ut med stora stöd till vissa av de drabbade. Sjukvården ska få 11 miljarder. Ni vill ge bidrag till pensionärerna, 1000 kronor mer i månaden. Stigande bränslepriser drabbar pendlarna på landsbygden. Höga elpriserna drabbar de flesta. Åkeribranschen, som vi hör, de har det mycket tufft. Växthusodlarna, livsmedelsproducenter, tvingas att stänga ner sina växthus på grund av höga elpriser. Bönderna drabbas ju oerhört hårt av stigande priser på handelsgödsel, foder och bränslepriserna. Många riskerar nu att få lägga ner sina lantbruk och ha stor vånda, för det är ju vår snart, hoppas vi ju alla. Och då ska det sås. Tack så mycket. Min fråga kort blir bara:
är en prioriterad grupp. Tack. Statsrådet Anna-Karin Zetterberg, varsågod. Men tack fru talman och tack Jakob. Det är ju så att det är besvärligt i jordbruket just nu. Och därför så träffade jag ju också LRFs ordförande bland det första jag gjorde som nyutsedd minister. Och där han också presenterade kostnadsläget. Men man kunde inte bara ta kostnadsläget. En minister måste ju också titta på intäktsläget. Och den analysen fick vi idag. Hur ser sektorsanalysen ut? Och det var det jag försökte förklara i ett tidigare inlägg. Det är det att jordbruket som är enormt viktigt för Sverige, som är en bonde, tar inte bara hand om att se till att vi får den goda livsmedelsproduktionen. Han ser också till att vi får landsbygdsutveckling. Han skapar, eller hon, flera jobb, etc. Så att, som jag sa innan, låt mig nu ta den här sektorsanalysen och göra en bedömning på den så ska jag återkomma. Tack. Tack för det, Jakob Olofsgård, Liberalerna. Varsågod. Tack fru talman och tack landsbygdsminister för svaret. Men då blir bara min enkla fråga här nu till de bönderna som sitter och undrar. Bland alla de som ser sina priser stiga, är då bönder och speciellt unga bönder som har tagit över ett generationsskifte, de som just nu riskerar att lägga ner sina lantbruk, är de en prioriterad grupp för regeringen? Tack så mycket för det, statsrådet Anna-Karin Zetterberg. Varsågod. Men tack fru talman och tack Jakob. Ja, det vill jag verkligen säga. Min andra vecka som minister presenterade jag 64 miljarder i den gemensamma jordbruksstrategiska planen. Och där är unga jordbrukare utpekade med större satsningar för att vi ska kunna se flera unga jordbrukare, men också för att vi ska kunna se generationsskiften. Det görs mycket på området. Vi har en livsmedelsstrategi. Vi har levererat 64 miljarder där alla politiska partier faktiskt har bidragit till. Tack så mycket. Tack för det. Då går det till Janine Alm Ericson, Miljöpartiet, och Rosa Gyrtsly Hedin, Socialdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack fru talman. Jag har också en fråga till landsbygdsministern. Klimatomställningen är ju akut. Men den måste också vara rättvis. Alla måste med när vi bygger det gröna folkhemmet. Men när människor som är beroende av bil drabbas av höga bränslepriser så tävlar nu partierna om att sänka priset på klimatutsläpp. Eller ännu värre, göra så att utsläppen ökar. Det är en mycket farlig utveckling. Vi måste säkerställa att människor har råd att leva, bo och transportera sig på landsbygden. Utan att för den skull dra ner på ambitionerna i omställningen. Miljöpartiet presenterade i måndags 5 förslag riktade direkt till landsbygden för att underlätta omställning. Det handlar om sänkt skatt i landsbygdskommuner, höjd klimatbonus för köp av elbil, införandet av en skrotningspremie, nya laddstolpar och hemmaladdning. Jag vill fråga landsbygdsministern om de här idéerna är något som regeringen kan tänka sig att ställa sig bakom. Tack så mycket. Tack för det. Statsrådet Anna-Karin Zetterberg, varsågod. Nej, men tack fru talman. Det är verkligen så att beroendet som vi har av produkter producerade i Saudiarabien istället för att vi har en inhemsk produktion på biodrivmedel som möjliggör att vi kan ha med en mera produktion också bättre priser. Det är ett besvärligt läge. Och det besvärligaste läget kanske är där man har långa avstånd, som till exempel där jag bor, där det tar en stund att ta sig. Men jag vill också säga vad regeringen redan har gjort tillsammans med Miljöpartiet. Det är ju att vi har sänkt skatten som ett glesbygdsavdrag om man bor på glesbygd och i stödområde A. Vi har ett glesbygdsavdrag på transport. Vad heter det? Det vi har i alla fall. Det vi allihopa betalar till Transportstyrelsen varje år om man har en bil. Så vi har ju gjort åtgärder. Om vi ska göra mer åtgärder eller inte, det kan inte jag svara på idag. Men jag kan säga att läget är besvärligt. Tack för det. Janine Alm Ericson, Miljöpartiet. Varsågod. Tack så mycket för svaret. Jag är glad att landsbygdsministern också nämner det här beroendet av olja upptaget på långt bort istället för att liksom satsa på närproduktionen. Vi ser ju nu hur de förslagen som läggs fram om reducerad
kvotplikt liksom slår direkt mot de företagen som faktiskt vill vara en del av omställningen och stärka Sveriges motståndskraft. Och vi har gjort mycket bra hittills, men mer behöver ju uppenbarligen göras. Och därför skulle jag vilja fråga regeringen hur regeringen tänker stärka landsbygden framöver och också kunna vara med i omställningen. Tack så mycket. Tack för det. Statsrådet Anna-Karin Zetterberg, varsågod. Nej, men tack fru talman och tack Janine. Det är ju redan i år så är det ju en satsning till exempel på biogas i klimatklivet. Den ökar enormt mycket nästa år så vi kan producera mer biogas. Och det som vi pratade om, jordbrukets situation, så är det väldigt viktigt. Det kommer ju också elladdstolpar, snabbladdstolpar i de vita fläckarna. Så det är ju på många sätt som regeringen vill stärka landsbygden. Och landsbygden behöver också infrastruktur och därför finns det en extra satsning på vägar, landsbygdsvägar till exempel. Med mycket mer. Tack så mycket. Tack för det. Tack. Och då går ordet till Rosa Gyttsle-Hedin, Socialdemokraterna, och Helene Storckenfeldt, Moderaterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Min fråga är till skolministern. Jag har ju besökt flertalet skolor den senaste månaden och den sista frågan som de ställer är: vad har du för tips inför gymnasievalet? Det vittnar om att det är väldigt många elever som tänker och tar hänsyn till olika faktorer inför valet av gymnasieprogram. Och regeringen har ju föreslagit att återinföra högskolebehörigheten på gymnasieskolans yrkesprogram. Det här är någonting som togs bort 2011 av den dåvarande alliansregeringen. Och vi var väldigt många som redan då varnade för att det här skulle innebära minskad social rörlighet, att vi skulle cementera klassklyftor, men också att det skulle leda till färre sökande. Och idag har vi ju facit. Det är färre sökande, det uppfattas som mindre attraktivt att gå ett yrkesprogram. Och med anledning av det så vill jag fråga statsrådet hur hon ser på förslaget som man nu går fram med, vilken analys har man gjort och varför är det egentligen viktigt med högskolebehörighet på yrkesprogrammen? Tack för det, statsrådet Lina Axelsson-Kilbom. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack, Rosa Gyttsle-Hedin. Förlåt att jag uttalade ditt namn, fel. Det här förslaget ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Jag tror att det finns många ungdomar där ute som vill jobba med någonting som är meningsfullt. När saker blir någonting, kanske det snabbaste sättet att få bli vd, företagare, entreprenör, det kanske är yrkesutbildningen. Hittills har det stigmatiserats eftersom det har ibland förknippats med introduktionsprogram och enklare utbildningar. Men det här är någonting som Svenskt Näringsliv, alla fackliga organisationer står bakom. Och det är för mig en kvalitetsstämpel. Och framförallt när elevorganisationerna säger, ge oss tillbaka möjligheten. Jag vet att förslaget har legat på bordet förut, men jag tror att vi ser det med nya ögon nu. Tack. Tack för det, Rosa Gyttsle-Hedin, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman och tack för svaret. Det är helt okej, bara du inte säger Rosa. Det här är ju en väldigt viktig fråga för väldigt många. Precis som skolministern säger så är det både olika branscher, det är fackförbund och det är väldigt många som jobbar inom besöksnäringen framförallt som lyfter det här som väldigt viktigt. Och vi behöver ju fler som väljer de här programmen och inte färre. Och det är också så att vi ska ju vara möjliggörare, vi ska ju inte stänga dörrar tidigt för unga. Men jag vill ändå ställa en följdfråga. Avser också skolministern och statsrådet att med detta förslag stärka kvaliteten generellt för utbildningen? Tack så mycket, statsrådet Lina Axelsson-Kilbom. Varsågod. Tack, fru talman. Samarbetet med näringslivet som sker via Skolverket är en viktig del av det här. Och även de andra förslag som ligger under statsrådet Anna Ekström angående anpassning av näringslivets behov och de utbildningar som är genomför är viktiga delar. Så att jag tror att ska vi lyckas med uppdraget att ge alla elever i Sverige en möjlighet att etablera sig på arbetsmarknaden, då måste vi vara i nära dialog med både näringsliv och välfärden som kommer behöva alla i framtiden. Tack så mycket. Tack för det. Och då går ordet till Helene Storckenfeldt, Moderaterna, och Pontus Andersson, Sverigedemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Vattenfalls avtal med Rosatoms Tvel om kärnbränsleleveranser har lyfts i denna kammare ett flertal gånger. Och vi som ställer frågor undrar varför det inte har gjorts någon säkerhetspolitisk analys kring detta avtal. Särskilt med tanke på det djupt problematiska säkerhetsläge som vi befinner oss i just nu.
Riksdagen har fattat beslut om att statliga bolag ska analysera huruvida de till någon del bedriver verksamhet som är av betydelse för Sveriges säkerhet. Det gör att det framstår som ännu mer märkligt att regeringen inte kan presentera en analys av hur de ser på de säkerhetspolitiska konsekvenserna av att Vattenfall slutit detta avtal med Tvel, ett bolag som är helt kontrollerat av Putin. Min fråga är därför om näringsministern avser vidta några initiativ för att en sådan granskning genomförs. Tack. Tack så mycket för det, näringsminister Karl-Petter Thorwaldsson. Varsågod. Ja, tack för talman och tack för frågan. Det är ju en fråga som såklart Vattenfall bestämmer över i bolagsportföljen. Det är ju ingenting som regeringen bestämmer över. Och efter att det har varit medieuppgift av detta så har jag också varit i kontakt med Vattenfall och sett hur de bedömer det. Och de har svarat mig att de har valt sedan länge att använda flera olika leverantörer för att öka säkerheten i tillgång till bränsle till det svenska kärnkraftsprogrammet. I övrigt säger bolaget att vi följer utrikesdepartementets rekommendationer när det gäller handel också med kärnkraft till kärnkraftsreaktorerna. Så därför så frågade Vattenfall mig om UD gjort en annan bedömning. Det säger UD att de inte har gjort. Och naturligtvis ska alla bolag följa de rekommendationer som UD ger. Så de har följt de regler som finns runt detta. Tack för det, Helena Storckenfeldt, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och givetvis är detta en fråga för Vattenfalls ledning och givetvis följer de alla regler som finns. Men frågan är snarare om det är rimligt. Forskare på FOI bland annat anser att det är en naiv hållning att behandla ryska företag som andra västerländska företag. Det är tydligt från alla aktörer att den här frågan kräver mer uppmärksamhet. Peter Hultqvist stod här bland annat i förra veckan och sa att det var bra och viktigt att den här frågan belyses. Jag undrar därför om näringsministern är av samma uppfattning och om han i så fall avser belysa frågan tillsammans med Vattenfall. Tack. Näringsminister Karl-Petter Thorwaldsson, varsågod. Ja, tack fru talman. Givetvis är detta en väldigt viktig fråga för Sverige och som Helena Storckenfeldt känner till så har ju också riksdagen vid två tillfällen uttalat att vi ska göra säkerhetsprövning av utländska investeringar i Sverige och våra affärer med omvärlden. Men i det här enskilda fallet som du frågar om nu så har Vattenfall följt de regler som gäller och det är ett bolagsbeslut i Vattenfall. Och jag ser ingen anledning att jag följer upp det mer än att naturligtvis ha den här debatten inom regering och tillsammans med riksdagen om vi ska göra en annan bedömning än vi gör idag. Tack så mycket. Då går ordet till Pontus Andersson, Sverigedemokraterna. Ilona Szatmari Waldau och Vänsterpartiet gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, min fråga går till statsrådet Anna Ekström. Enligt Folkhälsomyndigheten har andelen unga tjejer som upplever svår psykisk ohälsa ökat med 80% och för pojkar med nästan 30% sedan Socialdemokraterna tog över regeringsmakten 2014. Folkhälsomyndighetens rapport om covid-19-pandemins påverkan på folkhälsan visar att den ytterligare förvärrar den psykiska ohälsan hos unga, främst till följd av ökad isolering. Riksrevisionens granskningsrapport gällande statens suicidpreventiva arbete visar att statens arbete inte är tillräckligt effektivt och att arbetet med suicidprevention och psykisk ohälsa måste förbättras på samtliga nivåer. Inom dessa frågor brister regeringens arbete i flera led. Dels långa köer till BUP, bristen på tillgänglig och utbildad personal, men framförallt en ökad psykisk ohälsa. Så anser Anna Ekström under sina snart 8 år vid makten att regeringen har gjort tillräckligt för att möta den psykiska ohälsan bland unga så mycket. Elever. Tack. Tack. Utbildningsminister Anna Ekström, varsågod. Ja, tack fru talman och tack Pontus Andersson för frågan. Vi ska se med oro på de rapporter som kommer in om ökande psykisk ohälsa bland unga. Vi ska samtidigt vara medvetna om att det här är ett område där måtten vi har inte är alltför precisa. Det handlar om upplevd psykisk ohälsa. Dock, inte desto mindre, värda att ta på stort allvar. Regeringen har vidtagit ett flertal åtgärder när det gäller ungas psykiska hälsa. Jag kan bara peka på de insatser som har gjorts både personalmässigt och resursmässigt till vår elevhälsovård. Och kanske viktigast av allt, under pandemin så har vi i Sverige valt att ha ett helt folkhälsoperspektiv.
Vi har till exempel inte stängt skolor, vilket man har gjort i så gott som alla andra länder. Och jag är övertygad om att det har varit väldigt betydelsefullt, inte minst med tanke på att detta är skälen till att skolan är så viktig, är att skolan betyder mycket för ungdomarnas sammanhang i världen och för ungdomarnas lyckliga uppväxt och lyckliga barndom. Tack, fru talman. Tack så mycket. Pontus Andersson, Sverigedemokraterna, varsågod. Fru talman, en 80-procentig ökning av psykisk ohälsa bland unga kvinnor går inte att skilja ifrån sig på när man själv sitter på regeringsmakten. Vi behöver, lik Danmark, ta fram nationella vårdprogram, en långsiktig nationell strategi för att få en snabbare och mer sammanhållen hjälp, men också ökade insatser inom elevhälsan. Regeringen har haft snart 8 år på sig att vända den här utvecklingen, men istället har köerna till BUP ökat. Och den psykiska ohälsan bland unga tjejer har ökat med över 80%. Ser inte regeringen sitt ansvar i frågan? Tack. Tack så mycket. Utbildningsminister Anna Ekström, varsågod. Ja, tack fru talman. Precis som påpekades eller som påmindes om i repliken så har vi gjort stora insatser just för elevhälsan. Och jag är övertygad om att en väl fungerande elevhälsa är väldigt viktig för elevernas psykiska mående. En annan viktig sak som regeringen har tagit initiativ till hör till statsrådet Lina Axelsson Kihlbloms område, nämligen att övergå till ämnesbetyg i gymnasieskola. Det är väl omvittnat att kursbetygen i vår gymnasieskola har bidragit till väldigt mycket stress och en upphackad livssituation för både pojkar och flickor. Tack så mycket för det. Då går ordet till Ilona Szatmari-Waldau och Vänsterpartiet och Hans Eklind, Kristdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket fru talman. På många utbildningar så får man inte fortsätta om man missar vissa tentor eller obligatoriska moment. Och det innebär att studenter tvingas till studieavbrott tills tentan är avklarad. Och i de flesta fall så är det inte några problem. Men när det till exempel gäller läkarprogrammet i Uppsala så är det det. Där har man ett begränsat antal extraplatser och flera studenter har inte kunnat börja igen. Och med lite otur så kan de få vänta i flera terminer eftersom det är lotten som avgör vem som får börja på de här extraplatserna. Och enligt ledningen så är systemet ett sätt att säkra att antalet studenter som utexamineras blir det som avtalats med regeringen. Så min fråga till utbildningsministern är om det verkligen är regeringens vilja att hindra studenter från att fullfölja sin utbildning och om ministern har haft en dialog med Uppsala universitet om det här. Jag tänker att halvfärdiga läkare är väl inte vad vi behöver. Tack för det, utbildningsminister Anna Ekström. Varsågod. Ja, tack så mycket, fru talman. Och jag kan försäkra Ilona Szatmari-Waldau att jag har haft en dialog med Uppsala universitet. Det var det första lärosäte som jag besökte på mer regelbunden basis sen jag tillträdde som ansvarig för de här frågorna. Dock lyftes inte den här frågan av universitetsledningen under den ganska långa sittning som vi hade. Och det är en fråga som, så vitt jag kan bedöma på det, den beskrivning som ledamoten har gjort, ligger väldigt mycket i lärosätets händer att avgöra på vilket sätt man ska hantera sina studieplatser. Självklart är det så att regeringen ställer krav på och ibland också riksdagen på antalet studieplatser på vissa program. Men på vilket sätt man ska se till att studenterna kan fortsätta sina studier och fortsätta gå vidare även efter en missad tentamen. Jag föreställer mig, fru talman, att det ligger i lärosätets händer att besluta om det. Men jag ska naturligtvis titta på den här frågan eftersom jag förstår att den spelar stor roll för inte minst Ilona Szatmari-Waldau. Tack så mycket, Ilona Szatmari-Waldau och Vänsterpartiet. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag tror att det spelar större roll för de studenter som tvingas till längre studieuppehåll än vad det gör för mig kanske. Men skälet till att jag ställer frågan till utbildningsministern, det är ju att ledningen för läkarprogrammet säger att det är ett system för att säkra att antalet studenter som utexamineras blir som det avtalats med regeringen. Och det är därför jag frågar vad utbildningsministern tänker göra, för sen vet vi allihop att lärosätena själva utformar sina utbildningar. Men här hänvisas det specifikt till ett avtal med regeringen. Tack så mycket, utbildningsminister Anna Ekström. Varsågod.
Ja, tack fru talman. Och Ilona Szatmari Walda och jag, vi har ett gemensamt omtanke och omsorg om de studenter som går på läkarprogrammet. Det är viktigt att de kan komma ut och börja verka i vården så fort det går. Både för samhällets skull och för deras egen skull. Där är vi helt överens. Som jag sa fru talman så kommer jag att ta kontakt med Uppsala universitet för att efterhöra om det är någonting som regeringen har ställt krav på som påverkar deras förutsättningar och se till att studenterna snabbt kan komma igenom läkarprogrammet. Så jag tackar Ilona Szatmari Walda för att ha fäst min uppmärksamhet på den här viktiga frågan. Tack. Tack så mycket för det. Då går ordet till Hans Eklind, Kristdemokraterna, och Roger Haddad, Liberalerna. Gör sig beredd. Varsågod. Tack fru talman. Min fråga går till landsbygdsministern. Igår meddelade energiforskare att vi haft 30-45% lägre elpriser i södra Sverige om vi inte hade förtidsavvecklat Ringhalsreaktorerna. Skenande el men också dieselpriser gräver nu djupa hål i människors privatekonomi. Men också förmåga att kunna bo kvar där bilen faktiskt är en förutsättning. Nu är min fråga främst om lantbrukare. Frågan blir ju, finns det en framtid att driva jordbruk i Sverige? Det borde det ju göra. Vi behöver mer av närodlat. Och vi vet dessutom att vi är bara självförsörjande 10 dagar i händelse av kris och krig. Sen tar maten slut i livsmedelsbutikerna. Men flera bönder ger upp. De finner inte att det finns en ekonomisk lönsamhet. Regeringen har ju avgjort ett mycket, mycket stort ansvar för den uppkomna situationen. Så min fråga är, varför röstade ni nej till att ansluta er till EUs reduktionsplikt och därmed möjliggöra en sänkning av elpriset med, eller dieselpriset med 3 kronor liter här och nu? Tack så mycket, statsrådet Anna-Karin Zetterberg. Varsågod. Tack så mycket fru talman och tack Hans Eklind. Jag vill säga att regeringen är... För jordbrukets skull så vill vi verkligen se en ökad livsmedelsproduktion. Vi har gemensamt i den här kammaren ställt oss bakom en livsmedelsstrategi. Redan min andra vecka presenterade jag 64 miljarder som också går till ett just unga jordbrukare och aktivt jordbruk på grund av att vi vill se en ökad livsmedelsproduktion. För 2 veckor sedan så var jag med om något väldigt spännande. Då invigde jag en ny proteinfabrik i Bjuv. Där man använder alla ärtor, det vill säga de ärtor som inte fick vara ärtor går nu till att bli protein. Och varför är det här bra? Jo, för det här tillhör hela livsmedelskedjan. Här har vi importerat de här varorna som soja och annat. Nu kommer Sverige producera både möta marknaden i Sverige och möta den utomlands. Så om frågan är om jag tror på framtiden för unga jordbrukare, om jag tror på framtiden för Sveriges jordbruk, så är svaret ja. Tack. Hans Eklind, Kristdemokraterna, varsågod. Tack fru talman. Det är gott att ministern tror på jordbruket. Problemet är att de som befinner sig i jordbruket måste också känna att debet och kredit går ihop. Att det finns en ekonomisk lönsamhet, och det är därför jag ställer frågan, inte kring tron om framtiden. Utan här och nu så är dieselpriserna, de skenar, de är väldigt stora, och det utgör ett avgjort ett problem för att få ekonomisk lönsamhet. Dessutom är ju den här reduktionsplikten ganska ifrågasatt. Vi har satt EU som mål på 14%. Sverige har 30,5% idag. EU siktar på att komma dit 2030. Mycket. Varför kan man inte sänka till EU och sänka dieselpriset? Tack. Statsrådet Anna-Karin Zetterberg, varsågod. Men tack fru talman och tack Hans Eklind. Jag kommer ju, precis som jag har berättat för flera i den här kammaren, att göra en, jag och näringsdepartementet, vi kommer göra en bedömning utav den sektorsanalys som har gjort, som har hur det ser ut i jordbruket och hur besvärligt det är. Men samtidigt så vill jag säga att framtiden ser ut så här. Fler köper svenskt. En uppmaning till oss alla, det går in på livsmedelshandeln och köpa svenskt. Där får bonden direkt mer pengar och en större lönsamhet på gårdsnivå. Och det är viktigt. Tack så mycket. På riktigt. Tack för det. Och då går ordet till Roger Haddad, Liberalerna, och Margareta Fransson, Miljöpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Tack fru talman. Jag vill återigen uppmärksamma situationen för de elever med särskilda behov som inte får tillräckligt anpassat stöd i grundskolan och gymnasieskolan. Och den senaste tiden har vi också sett hur antalet elever i särskolan har ökat kraftigt. Och jag vill fästa uppmärksamhet till skolministern och fråga skolministern vilka åtgärder hon tänker ta vid och ta till för att se till att inte man blir felinskriven i särskolan. För att om man hamnar fel, vilket vi dagligen ser exempel på, så riskerar man att inte få rätt undervisning,
få de moment som man har rätt till, få en färdig utbildning och därmed de möjligheter vidare i livet att till exempel läsa på högskola och universitet. Tack för ordet. Tack så mycket, statsrådet Lina Axelsson Kihlblom. Varsågod. Tack, fru talman. Väldigt viktig fråga där som Liberalernas Roger Haddad lyfter. Vi ska komma ihåg att särskolan kräver att det finns en medicinsk, psykiatrisk bedömning, också en psykologbedömning, och det sker en inskrivning. Och sedan 2014 så ser vi sällan att det är de här skandalerna som fanns innan. Jag skulle säga att rättssäkerheten för inskrivning av särskolan är bättre än någonsin har varit. En annan sak jag skulle vilja upplysa om att den här regeringen lägger ju förslag nu som handlar om öka kompetensen hos lärare och särskolan. Och i deras uppdrag finns det också ett uppdrag att säkerställa att man hela tiden reviderar de diagnoser som finns och att de följs upp, betygssättning, kompetensförsörjning hos de lärare också. Så att jag skulle håller inte med Roger Haddads bild av att vi gör ökade inskrivningar. Det ligger ungefär på samma procenttal, ungefär 2%. Tack så mycket. Tack för det. Roger Haddad, Liberalerna, varsågod. Tack, fru talman. Andelen elever i särskolan har ökat de senaste åren. Och det är fakta enligt Skolverket och ingenting annat. Men det finns för många som också har gått igenom det här skolsystemet som har blivit tidigare felaktigt inskrivna. Och som idag kanske är i 20, 25, 30 års åldern. Och som ännu inte har fått upprättelse av samhället för att kommunerna drar igång domstolsprocesser som gör att de inte vågar gå vidare. Men deras, för många är livet förstört för den här målgruppen, och det handlar till exempel om ekonomiskt skydd. Är statsrådet beredd att tillsätta en statlig utredning kring de här frågorna? Tack. Tack för det. Statsrådet Lina Axelsson Kihlblom, varsågod. Ja, det här är ju en ny frågeställning då. Vad ska vi göra med de som blir felaktigt bedömda att gå i särskolan för många år sedan? Och den frågan tar jag gärna med mig och diskuterar mera. Det är ett väldigt stigmatiserande att bli inskriven i särskolan utan rätt bedömning. Och därför är jag glad att idag finns det ett tydligt regelverk som Skolinspektionen kan följa upp. Det följs också upp statistiskt och att det finns flera professioner som är involverade i de här besluten och att de ständigt revideras. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och då går ordet till Margareta Frans och Miljöpartiet och Fredrik Lundh Sammeli, Socialdemokraterna. Gör sig beredd, som också då blir sista frågeställare som får ställa en följdfråga. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Frågan går till statsråd Anna-Karin Säterberg. Miljöpartiet har under många år drivit frågan om att rädda Östersjön. Det har handlat om övergödning när torsken höll på att ta slut. Och nu när sillen och strömningen verkar gå åt samma håll. Det har ofta upplevts av oss som att vi får slåss mot väderkvarnar. När vi till slut lyckades få med riksdagen på ett utskottsinitiativ kring frågan så kände vi att nu har vi kommit en bit på vägen med att då kunna flytta ut trålgränsen. Men nu krävs det ju att regeringen agerar på vårt utskottsinitiativ. Och vi kan inte vänta heller på aktion, utan det behöver göras omgående. Så frågan är hur statsrådet har tänkt att agera i denna avgörande fråga. Och om landsbygdsministern tänker agera på det här utskottsinitiativet som är lagt eller avvakta tills sillen och strömmingen är utfiskade. Tack så mycket. Statsrådet Anna-Karin Säterberg, varsågod. Nej, den här regeringen kommer inte avvakta åtgärder tills sillen och strömmingen är utfiskade, utan vi gör åtgärder hela tiden. Och vad gäller de tillkännagivandena så är det någonting som vi just nu tittar på och ser vad vi kan göra. Och det är viktigt. Det var ju också ett enigt utskott. Vilket är ännu starkare att man har kommit fram. Men vi vet också att vi har gett Havs- och vattenmyndigheten uppdrag att utreda hur fiskeregleringarna kan utvecklas för att skydda just kustlekande bestånd av sill i Östersjön. Och det här ska ju redovisas tillbaka till regeringen sedan den 31 mars. Det här har också betydelse för den frågan. Och jag kan också, jag tror jag stannar där och kanske får en följdfråga. Tack för det, Margareta Fransson, Miljöpartiet. Varsågod.
Tack, fru talman. Enskilda medlemsländer kan ju agera vid sidan om den gemensamma fiskepolitiken. Det handlar ju om att skydda ekosystemen och fiskbestånden när det så krävs. Och nu upplever vi att det faktiskt är just ett sådant akut läge. Och vi känner ju också att det är regeringens skyldighet att agera. Och riksdagen vill ju gärna göra försök. Så vad väntar vi på egentligen? Tack så mycket, statsrådet Anna-Karin Zetterberg. Varsågod. Nej, men tack, fru talman, och tack, Margareta Fransson. Vad vi väntar på det är att vi tittar igenom vad som går att göra i tillkännagivandet. Det är någonting som en regering gör. Det här kom väl, om jag förstår det rätt, i november, december. Och det är första, andra, tredje februari eller någonting nu. Så att vi tittar på det. Men vad vi också har gjort, vi har ju fattat ett flertal beslut för att just stärka havsmiljön och fisket. Vi har gett Havs- och vattenmyndigheten i uppdrag att ta fram rekommendationer om skydd på 12 nya marina skyddade områden. Så det händer saker under tiden. Och nu ser jag att min tid är ute, fru talman. Tack för det, tack. Då går ordet till Fredrik Lundh Sammeli, Socialdemokraterna, och John Widegren, Moderaterna. Gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Både jag och landsbygdsministern vet ju att ljuset kommer från norr. Och tittar man på det som händer nu i norra Sverige och inte minst i mitt eget hemlän Norrbotten så kan man verkligen bli bländad. I Norrbotten och Västerbotten sker ju de här enorma industriomställningen, den gröna revolutionen som har påbörjat och kommer verkligen att ha betydelse för hela landet. Och det här, tänker jag, är ju helt rätt väg att gå. Här tar vi ledartröjan, vi skapar framtidens jobb och vi tar ansvar för kommande generationer. Och det här är ju viktigt att vi gör allt det vi kan för att de här aviserade investeringarna verkligen ska bli verklighet. Och min fråga till landsbygdsministern är en fråga om sammanhållning. Kiruna, Gällivare, Boden, Luleå, det är ändå relativt stora befolkningscentrum. Men hur kan man ser till att de positiva effekterna av den gröna omställningen som vi nu ser blir tydliga och kommer också till landsbygden och glesbygden till del i Norrbotten och i hela landet. Tack för det. Statsrådet Anna-Karin Zetterberg, varsågod. Men tack, fru talman, och tack Fredrik Lundh Sammeli. Jag måste ju erkänna att ja, naturligtvis kommer ljuset från norr och speciellt nu. Och det är ju fantastisk utveckling vi ser i Norrbotten och Västerbotten som också sprider sig över hela Sverige. Men det är också en väldigt viktig fråga. Hur får vi med glesbygderna på det? Och jag tänker att det är flera saker. Regeringen när vi satsar på infrastruktur har under de här åren också satsat till exempel på landsbygdsvägarna. Glesbygdens bredband har varit i fokus väldigt länge. Vi satsar på näringslivet i de mindre kommunerna i stödområde A. De 1,7 miljoner man kan använda för näringslivet i sin egen kommun. Men det handlar ju också om vad man gör som region. Man får inte glömma bort helheten nu. Det kanske behövs mera kollektivtrafik så att man kan bo i en kommun som inte är lika utvecklad samtidigt som man pendlar in. Så att det behövs göras en helhet för att man ska känna att alla är med på tåget. Men med den utvecklingen som sker i Norrbotten, då tror jag vi får se hela Norrbotten vara med. Tack för det. Fredrik Lundh Sammeli, varsågod. Tack, fru talman. Det är ju enorma investeringar som sker och i ny teknik. Det här förändrar kartan. Hela världens blickar riktas mot Sverige och i det här fallet norra Sverige. Och det ger både jobb och klimatnytta. Och jag tänker ändå att statsrådet var inne på vikten av att hålla ihop det här. Att det blir någonting som blir bra för hela Norrland, hela landet. Och jag tänker ändå att vilka viktiga delar ser statsrådet på sitt ansvarsområde för att göra den här gröna omställningen till en naturlig del av vardagen för alla människor? Tack så mycket, statsrådet Anna-Karin Zetterberg. Varsågod. Nej, men det är klart, den diskussionen vi har haft idag har ju handlat mycket om jordbruket. Och där ser vi också att vi lägger ett större kompensationsstöd för att vi ska kunna bedriva jordbruk i norr på samma villkor. Men det handlar ju naturligtvis också om skogen. Skogen finns i hela Sverige. Sverige består till 70% av skog. Och skogen kommer vara en otroligt viktig del i den klimatomställning vi vill se och i skapandet av de nya gröna jobben. Tack. Tack för det. Då går ordet till John Widegren, Moderaterna, Robert Stenqvist, Sverigedemokraterna. Gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Vargen håller på att bli en av de största stad-mot-land-frågorna.
I den rovdjursproposition som togs för 8 år sedan nu så sades det att man skulle uppnå en gynnsam bevarande status. Det skulle inte leda till negativa socioekonomiska aspekter. Det skulle inte få för stor negativ påverkan på tamdjurshållning. Vi har ju uppnått gynnsam bevarande status med god marginal. Vi har någonstans mellan 400 och 500 vargar i Sverige idag. Och IUCN, som är världens största miljövårdsorganisation, säger att vargen numera är förvaltningsbar. Den är inte längre hotad. Forskning har visat att 100 vargar på den skandinaviska halvan skulle vara tillräckligt för att ha en minsta livskraftiga stam. Och vi ser ju nu att de andra målen utöver gynnsam bevarande status i rovdjurspropositionen är ju inte uppnådda. Och för att kunna uppnå dem så kommer vi förmodligen behöva minska vargstammen i Sverige. En enkel fråga. Är landsbygdsministern beredd att jobba för att minska antalet vargar i Sverige? Tack så mycket för det. Statsrådet Anna-Karin Zetterberg, varsågod. Fru talman, och tack John Widegren för frågan. Låt mig börja med att understryka att det ska vara möjligt att bo och verka och leva i hela Sverige och att vi behöver de starka gröna näringarna för jobb och hållbar tillväxt på landsbygden och även i hela landet. Men det är som John Widegren säger, det finns en gemensam bevarande status som vi har åtagit oss. Socialdemokrat, regering, moderat eller hela Sveriges riksdag har åtagit oss att vi ska hålla den gynnsamma bevarande statusen. Men det finns också tecken, precis som John Widegren säger, att vi börjar få det. Det visar ju också att vi kunde öka licensjakten. Till exempel i år så är det flera vargar som kunde skjutas på licensjakten för att man också behövde helt enkelt, vissa områden fanns det för stort rovdjurstryck på. Tack. Tack så mycket för det. Då går ordet till Robert Stenqvist, Sverigedemokraterna, och Hanna Bergstedt, Socialdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Min fråga går till statsrådet Anna Ekström, även om jag tror att frågan egentligen ligger hos skolministern som också är här. Ni får välja. Statsrådet höll en presskonferens nyligen där hon deklarerade att gymnasiets yrkesutbildningar ska anpassas mer till marknadens behov än elevernas intresse. Det säger ju inte fel. Men det stora problemet är bristande intresset för yrkesutbildningar. Regeringen och tidigare regeringar har under lång tid retoriskt och praktiskt premierat teoretiska utbildningar. Jag tror skolministern till och med nämnde ordet stigmatisering här innan. Om ledande politiker ensidigt satsar på teoretiska utbildningar minskas ju intresse för praktiska utbildningar. Det är ju signalpolitik och viktigare än högskolebehörigheten som är aktuell nu. Kan statsrådet vara självkritisk till den egna retoriken och praktiken här? Och avser regeringen att i framtiden mer betona vikten av praktiska utbildningar? Ja, ni får välja. Tack. Utbildningsminister Anna Ekström. Alltså, vi har en kort konferens här, Lina Axelsson Kiblom och jag. Och det här är en fråga som är lite delad oss emellan. Jag ansvarar för komvuxutbildningarna där väldigt stor del av våra yrkesutbildningar i praktiken sker. Lina Axelsson Kiblom ansvarar för gymnasieutbildningarna, och det är jag som lägger fram den aktuella propositionen och lagrådsremissen. Jag skulle vilja säga så här, Robert Stenqvist. Våra yrkesutbildningar är ryggraden i svensk välfärd och svensk industri. Vi har ett enormt behov av arbetskraft som har genomgått yrkesutbildningar i komvux eller på gymnasieskolan. De ungdomar och de äldre som väljer de här utbildningarna, de har en arbetsmarknad som skriker efter dem. Och vi ska gemensamt se till att fler väljer dessa viktiga utbildningar till viktiga yrken. Och vi kan från regering och riksdags sida se till att det finns många platser att söka. Men för att ungdomarna ska söka platserna så måste glöden tändas i deras hjärtan. Och det gör arbetsgivare och fack genom att visa att det här är framtidsyrken. Tack för det. Då går ordet till Hanna Bergstedt, Socialdemokraterna. Marie-Louise Hennell Sandström, Moderaterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Från basically gone till världsledande i den gröna omställningen. Utan en regering som hade vågat satsa på att utveckla basindustrin kanske Reinfeldt hade fått rätt. Nu riktas världens ögon mot Sverige, och i den norra landsändan så har vi växtverk. Att växa snabbt har sina utmaningar, och de investeringar som kommunerna nu behöver göra för att växa både snabbt och hållbart kommer att kräva en hållbar finansieringsmodell.
Länsstyrelserna ska klara av att både avgöra miljömålsärenden rätt säkert, men samtidigt inte bli en hämsko för utvecklarna i kommunen. Personalförsörjningen, konkurrensen mellan näringsliv och myndighet och kommun och region utökas vid en tillväxt. Kraftförsörjningen, inte att förglömma. Med de satsningar som genomförs så kommer elkraften att behöva öka. Vad Sverige och Norrbotten är i ett guldläge och vad ser näringsministern som regeringens prioriterade insatser? Industriklivet har varit betydelsefullt. Vad är nästa kliv för regeringen? Tack för det. Tack. Näringsminister Karl-Petter Thorwaldsson, varsågod. Tack för talman. Och jag tror mer än jag lägger märke till den optimism som flera ledamöter från norra Sverige uttrycker i kammaren. Och jag kan väl glädja er från norra Sverige att jag tror att den optimism håller på att omvandlas till en nationell optimism om hur näringsutvecklingen går. Och jag kan väl avsluta och säga för mycket att det kommer fler investeringar och faktiskt inte bara i norra Sverige. Så vi ska försöka sprida den optimism ni har i norra Sverige över hela resten av vårt land. Och för det måste naturligtvis också regeringen bygga ut möjligheterna för våra myndigheter att agera lokalt och backa och stödja och granska all den här utveckling som sker. Det är en av de områdena som regeringen har pekat ut, och förra året så la vi ett förslag på en ökning av budget för att till de regionala myndigheterna med 90 miljoner kronor för att vi skulle ha mer resurser. Tyvärr, och väldigt svårt att förstå, så ströks det ju den budget som Moderaterna och Sverigedemokraterna med stöd av de andra borgerliga avslog i riksdagen. Så jag hoppas vi kan återkomma och kan utöka pengarna till regionala resurser. Förlåt. Tack. Då går det till Marie-Louise Hennell Sandström, Moderaterna, och Staffan Eklöf, Sverigedemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Min fråga går till utbildningsminister Anna Ekström. Och jag har träffat flera studentorganisationer nu under senaste tiden, vilket var väldigt roligt. Men jag mötte också en stor oro, och det handlar faktiskt om bristen på utbildade lärare. Även skolministern sa tidigare en annan fråga här, att just att lärarna behöver fler kollegor. Men jag hörde ingen lösning på hur det ska gå till. Man tittar på SCB som gör en prognos för 2035. Då säger man att det kommer saknas 45 000 lärare. Alltså 45 000 lärare. Man vet att man har gjort flera försök att få fler att läsa till lärarutbildningen, att söka dit, men det har inte gett något resultat. Man har nog tänkt snarare att man ökar antal platser, men man har inte fått fler sökande. Och då måste man nog se till på att det är faktiskt först att få fler sökande givetvis, men också att se till att genomströmningen blir bättre. Och det är det tyvärr så att lärarutbildningen är den som har sämst genomströmning. Faktiskt bara 65% går färdigt lärarutbildningen. Många hoppar av tyvärr när man kommer på sin verksamhetsförlagda undervisning, men också andra orsaker förstås. Jag och Moderaterna har givetvis med om det att genomströmningen, examen givetvis. Tack så mycket. Min fråga är alltså, hur vill utbildningsministern se en lösning på det här stora problemet? Tack för det. Utbildningsminister Anna Ekström, varsågod. Ja, tack fru talman. Det bär mig emot att rätta Marie-Louise Hennell Sandström, men jag måste ändå få påpeka att inte bara har regeringen byggt ut antalet platser på lärarutbildningarna. Det är också så att vi har sett ett ökande söktryck. Vi har också sett på de prognoser som tas fram att vi har en lärarbrist, men den prognostiserade lärarbristen har skrivits ner avsevärt under senare tid. Därmed inte sagt att vi är hemma. Vi måste göra mer för att se till att de utbildningar som finns på våra högskolor och universitet lockar unga människor och äldre människor också för den delen. Och därför bygger ju regeringen ut det stora omställningsstudiestödet, satsar på KPU så att de som är akademiker mitt i livet eller som arbetar inom industrin och välfärden och kan bli yrkeslärare också kan sadla om till att bli lärare under senare tid. Vi ska stärka läraryrket genom att se till att det finns många platser att söka i hela vårt land. Att vi har en bra verksamhetsförlagd utbildning som kan säkra genomströmningen. Och sist men inte minst, att skolministern och alla hennes insatser bidrar till att människor ser skolan som en framtidens arbetsplats. Tack så mycket. Tack för det. Staffan Eklöf, Sverigedemokraterna, och Monica Heider, Socialdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack fru talman. Jag har en fråga till landsbygdsministern. Sverige har världens högsta dieselpris numera, och det är ett stort problem för landsbygdsbor och för jordbruksnäringen som är i kostnadskris. Sverigedemokraterna och Kristdemokraterna vill att reduktionsplikten ska minskas, alltså minska den tvingande inblandningen av biodrivmedel som mestadels är importerat. Det skulle göra det 3 kronor billigare per liter att tanka för medborgarna och skulle ge jordbruket 750 miljoner
när det som mest behövs. WWF avråder från Sveriges höga reduktionsplikt av miljöskäl. Socialdemokraterna och regeringen har redan sagt nej. Energiministern tycker i Sveriges Television att det höga dieselpriset är en viktig signal. Anser även landsbygdsministern att det höga dieselpriset är en viktig signal till landsbygdsbor och till jordbruket? Tack. Tack för det, statsrådet Anna-Karin Zetterberg. Varsågod. Tack fru talman och tack Staffan Eklöf. Det är precis som Staffan Eklöf säger att det är en utmanande situation i jordbruket som ligger under mitt ansvar. Och därför har vi ju också den sektorsanalys som kom idag där den beskriver hur sektorn gick 2020-2021 och vad prognosen är för 2022. Och det finns också tankar och frågor och önskemål från till exempel Lantbrukarnas riksförbund om just när det gäller diesel. Men som jag sa innan, det här är ju någonting, sektorsanalysen och även den analys som presenterades i fredags av Lantbrukarnas riksförbund är ju någonting som vi nu får göra en bedömning på helt enkelt på Näringsdepartementet och i regeringen och så återkomma så snart som möjligt. Tack. Tack för det. Då går det till Monica Heide, Socialdemokraterna, och Erik Palmqvist, Sverigedemokraterna. Gör sig beredd. Varsågod. Tack fru talman. Jag har en fråga till näringsminister Karl-Peter Thorwaldsson. Sverige har en unik möjlighet att fortsätta att ha ledartröjan när det gäller industrin och den gröna omställningen. Som ett av världens mest innovativa länder bidrar det till att skapa jobb med bra villkor i hela landet. Att möjliggöra omställningen av stora och små företag så ökar vi möjligheten att stärka vår konkurrenskraft. Men en grön och digital omställning sker ju inte av sig själv. Så min fråga är, hur påverkar MKD-SDs budget näringslivets fortsatta gröna och digitala omställning och Sveriges konkurrenskraft? Tack. Tack för det, näringsminister Karl-Petter Thorwaldsson. Varsågod. Ja, tack för talman och tack för frågan, Monica Heider. Det här är naturligtvis en utveckling som vi är väldigt oroade över. Och det här är ju ett förslag som kommer från parterna som kommer till regeringen som vi diskuterade mycket under hösten. Och det är helt enkelt att hjälpa små och medelstora företag att anpassa sin produktion, att stämma mot de stora jättarnas gröna ambitioner. Många av de stora företagen börjar nu ställa beställningar på saker som ska vara klimatneutrala. Och när de små och medelstora företagen inte hänger med så riskerar vi att många mindre företag slås ut. Därför hade vi föreslagit i budgeten 90 miljoner kronor för att satsa på den sektorn tillsammans med teknikarbetsgivare och partner för IF Metall och några till inom industrin. Tyvärr och ganska obegripligt så strök ju de borgerliga det i budgeten i höstas. Vi avser återkomma och hoppas att de borgerliga också förstår att små och medelstora företag behöver den här omställningen. Tack för det. Då går ordet till Erik Palmqvist, Sverigedemokraterna, och Anders Frimer, Socialdemokraterna. Gör sig beredd. Varsågod. Tack fru talman. Runt omkring i Sverige avvecklar Telia det gamla kopparnätet för telefoni. Ett nät som trots sin ålder och tekniska begränsningar på många håll utgör den enda möjligheten till internetåtkomst genom så kallad ADSL-teknik. Problemet med avvecklingen av kopparnätet är att den sker i högre takt än utbyggnaden av modernt fiber. Detta lämnar människor och företag i Sveriges landsbygder helt utan fungerande internetuppkoppling med de uppenbart negativa konsekvenser som följer på det. Min fråga till landsbygdsminister Zetterberg är om hon är nöjd med hur situationen är för människor och företag ute i Sveriges landsbygder till följd av Telias snabba avveckling av kopparnätet. Eller om hon anser att det är en rimlig hållning att det inte avvecklas för en annan tele- och datainfrastruktur finns på plats. Tack. Tack för det, statsrådet Anna-Karin Zetterberg. Varsågod. Jaha, förlåt mig. Utbildningsminister Anna Ekström. En allmän politisk fråga såklart. Ja, tack fru talman. Vi konfererar lite här i bänken och kan notera att det för regeringen är en mycket viktig och angelägen fråga att det finns en snabb och bra utbyggnad av den infrastruktur som frågeställaren nämner. Den är av avgörande betydelse för människors möjligheter att bo och verka i hela vårt avlånga land.
Regeringen har gjort betydande investeringar för att snabba på den. Och här, fru talman, har ju regeringen också fått ett ordentligt bidrag med det stöd som finns att få genom den europeiska gemenskapen. När det gäller den aktuella frågan som handlar om i vilken takt man bör eller inte bör avskaffa kopparnätet som Telia och tidigare då Televerket har lagt ner, så är det en allmänpolitisk fråga som jag inte har uppgifter om precis hur den ska besvaras. Så av respekt för frågans vikt så får jag be frågeställaren återkomma till den ansvarigt statsråd med en skriftlig fråga eller passa på när ansvarigt statsråd finns här på en frågestund. Tack för frågan. Tack så mycket för det. Då går ordet till Anders Frimert, Socialdemokraterna, och Eva Lind, Socialdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack för det, talman. Min fråga går till landsbygdsministern Säterberg. För mig som ledamot är det viktigt att hela Sverige ska leva. Jag själv är boende i Norrlands inland, Ragunda kommun. Lagom till julafton förra året fick byn Kärlarne, 500 bofasta i Bräcke kommun, min egen grannkommun, äntligen en tankstation. Och här är man faktiskt glad att överhuvudtaget få tanka. Detta var ganska avgörande på grund av ett hårt arbete av flertalet eldsjälar och tack vare landsbygdsprogrammet. Och utan det stödet så hade det varit omöjligt. Detta tog alltså den större delen av kostnaden. Jag vill inte nog understryka det här med tillgången till god service är viktigt för glesbygden och för våran landsbygd. Så min fråga till ministern är, avser regeringen fortsätta med stöd till drivmedelsstationerna för landsbygden och så även för laddstolpar i framtiden? Tack. Tack för det, statsrådet Anna-Karin Zetterberg. Varsågod. Nej, men tack fru talman och tack Anders Frimert. Vi ser det fantastiskt vilken landsbygdskraft det finns och utvecklingskraft. Och i Kärlarna då, där man har både använt sig av landsbygdsprogrammet men också ideella insatser, om jag förstår det rätt, för att få till en drivmedelsstation. Och det är verkligen viktigt med service och därför har ju regeringen också under många år satsat på till exempel lanthandlarna, till exempel på drivmedelsstationer, och de satsningarna fortsätter. Och den här lanthandeln som man sa, nu kommer den att dö, de kommer försvinna. Det har vi ju sett att det har inte gjort. Nu har det verkligen stoppats. Så det ligger pengar i budget både för lanthandel, för drivmedelsstationer, men även för det som ledamoten efterfrågade, för laddstolpar, så att hela landet ska kunna leva. Tack. Tack för det. Då går ordet till Eva Lind, Socialdemokraterna, och Malin Larsson, Socialdemokraterna, gör sig beredd, som blir sista frågeställare. Varsågod. Tack fru talman. Jag vill ställa min fråga till utbildningsminister Anna Ekström. Falska betyg, elever som inte får sin utbildning, lärare som tvingas ljuga för myndigheter och undervisa i ämnen de inte är behöriga i, skattepengar som fuskas bort. I veckan har vi sett ännu en rapport om avarterna som är kopplat till marknadiseringen av vårt skol- och utbildningssystem. Nu gäller det en skola inom vuxenutbildningen i Stockholms stad. Men, och det har ju också Kalla fakta visat på i ett program. Men det här upprör ju naturligtvis både mig och många andra. Och jag tänker att det här är ju ett exempel, men som ju också visar på hur det ser ut inom hela området. Oseriösa företag som driver skola med huvudfokus på att tjäna pengar, inte på att ge eleverna den bästa utbildningen. Så mycket, tack för det. Hur kan vi stoppa fusket, säkra att elever får den utbildning de har rätt till? Och hur kan vi ta tillbaka kontrollen från marknaden? Tack. Utbildningsminister Anna Ekström, varsågod. Ja, tack fru talman och tack för frågan. Om vi ska komma till rätta med segregationen och se till att de nya jobben som växer fram i Sverige får utbildad arbetskraft, ja, då är kommunal vuxenutbildning helt avgörande. Du ska kunna få ett jobb också med utbildning senare i livet. Inte minst viktigt är det för utrikesfödda. Du behöver skriva den första raden på sitt CV. Jag är väldigt upprörd över de uppgifter som kommer fram. Och jag blir upprörd av skattebetalarnas vägnar. Regeringen har satsat miljardbelopp. Vi har byggt 160 000 platser i kunskapslyftet. De pengarna ska gå till utbildning och undervisning, inte till stora vinster.
Jag är också väldigt upprörd åt de elevernas vägnar. De tar studieskulder och sätter sig i skuld för den här utbildningen, och de har rätt att få den utbildning de behöver. Det är kommunen som har ansvar för att granska att den här verksamheten sköts på rätt sätt. Det är kommunen som har ansvar för att utföra verksamheten och kan lägga ut den på entreprenad och ska då naturligtvis ha koll på verksamheten. Men för säkerhets skull har regeringen alldeles nyss dessutom gett Skolinspektionen i uppdrag, ett nytt uppdrag att granska de här huvudmännen. Även om det är kommunens ansvar. Tack, tack fru talman. Tack. Malin Larsson, Socialdemokraterna, varsågod. Tack fru talman. Jag har en fråga till landsbygdsminister Anna-Karin Säterberg. Ministern nämnde i tidigare anförande skogen. Och vi har ju också fantastiska livsmedelsresurser i våra skogar i form av bär och vilt. Ett vilt vi måste ta tillvara på mer är ju vildsvinen. Och vildsvinstammens utbredning skapar både utmaningar och möjligheter. Vildsvin finns det gott om och de orsakar ofta stora problem för lantbrukarna. Men de kan också vara en tillgång istället för bara problem. God och klimatsmart mat på våra tallrikar helt enkelt. Utifrån det vill jag fråga ministern vad regeringen gör för att göra det enklare att konsumera vildsvinskött. Tack för det, statsrådet Anna-Karin Säterberg. Varsågod. Nej, men tack fru talman och tack Malin Larsson för frågan. Ja, det är helt rätt, mer vildsvinskött på tallriken vill vi se. Eftersom vi också vet att vildsvinen kan skapa de problem de kan göra, till exempel i jordbruket och för markägare. Så det här har ju regeringen arbetat aktivt med, och det har kommit ett vildsvinspaket i april 2020 som skulle underlätta detta. Men jag kan även berätta att idag så har faktiskt regeringen fattat beslut om utvidga det här uppdraget som jordbruket hade att främja den konsumtion av vildsvinskött. Så nu innebär utvidgningen att den ska även omfatta den privata sektorn. För det är lika, vi har ju arbetat aktivt och strategiskt med att få ut det offentligt, och många kommuner är det som är duktiga att använda den goda vildsvinsköttet till sina elever eller till dem i hemvården. Men vi behöver också se till att det används mer än så. Så tack för frågan, Malin Larsson. Tack så mycket för det. Och därmed är dagens frågestund avslutad.